Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv, och välkommen alla trogna följare. Det är fantastiskt att ni har följt med så länge, och välkommen till alla som är nya också. Och jag försöker få Annika här att förbereda sig, för det är julafton idag. Så, Jonna! Och det går inte så jättebra. Hon är nu väldigt kissnödig och allting är lite jobbigt. Och alltså jag tänker så här, det är viktigt att hon har liksom vilat sig. Hon är ledsen för hon inte har fått dricka på länge, men det får, vi får försöka sova bort det. Och tvätten behöver fixas, men det struntar vi i. Men däremot, och den här är sönder. Herregistanäs liksom. Men vi får, hon kan ta något himla bad. Ta ett bad. Var är Lollys någonstans? Någonstans här finns det en liten... Oj, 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 nu händer någonting. Här har vi våran lilla fosterdotter, kanske. Alltså, ja, det, ingen vet riktigt. Men ja, det är sådär. Bastiana vill komma över och köpa lite kokain. Är det okej? Jaha, ja. Det får vi göra då. Reglerna säger ju att det är alltid okej. Har vi kokain? Hallå? Average quality. Ja, vi har en. Vi måste skaffa ett nytt stash här, vet ni, för att det här går inte för sig. Så du får väl skratta från magen. Ja, gör det. Det verkar kul. Och sen ska vi... Hon älskar ingen av de här traditionerna, men hon vill göra dem i alla fall. Ah, hon vill dekorera. Det är viktigt. Det är viktigt. Alltså, jag är så himla... hattig. Jag vill göra allting på en gång, så det blir liksom ingenting av det alls. Sätt upp dekorationer. Kan vi bara göra det, eller? Det kan man kanske göra. Okej. Okay. Så. Då var det färdigt. Kan man inte få här på taket? Jag vill ha det på taket. Jo. Och så om vi hade haft ett staket hade vi kunnat dekorera det också. Men det har vi inte. Om vi tar välj helgdagsdekorationer. Dekorera... taket inför julafton. Vi hade de där färgade lamporna på det andra stället. Ska vi ha? Det blir lite kaka på tårta eller något sånt där, men vi skulle kunna ta de här. Det kommer säkert se jätteknasigt ut. De här, de var fina. Vi provar dem. Det är lite svårt. Man vet liksom inte hur det kommer bli riktigt. Hej Bastiana, tjena mors. Hon gör det sen jag skrattar från magen. Okej, bra att veta. Vi måste bjuda in, får skynda oss nu. Nu har vi bara 5 timmar på oss. 5 Sims-timmar, det kan gå fort, vet ni. Ja. Så där, nu tycker hon att hon är färdig dekorerad sen. Vi ser hur det här blir nu då. Hoppas det blir bra, hoppas de syns. För i ett annat spel jag hade så tyckte jag inte att de syntes, liksom. Men ja, nu ser vi ju ingenting. Händer det något? Ja, det gjorde det. Titta! Det blev små stjärnor. Det är så fint att man kan dekorera så många delar av huset, hörni. Tycker ni inte det? För att tidigare Sims så kunde vi bara dekorera taken och ingenting annat. Så det är bättre nu, kan man säga. Sen så kommer jag ihåg att vi hade räkningar att betala. Och det är nog viktigt att vi gör det, tror jag. Ja, för vi kan inte ha middagsbjudning utan att ha ström. Det måste vi fixa genast ju. Så sälj lite droger här. Fort. För att då kanske vi kan betala räkningarna sen. Yes, I will hook you up. Och sen betala räkningarna. Fantastiskt bra. Då kommer vi inte ha några pengar kvar sen. Men det är okej. Och Annika måste käka lite. Och sen måste hon faktiskt bada. Herre gistandes. Vad det är stressigt. Alltså, det är ju, nu är det 4 timmar kvar tills tillställningen börjar. Och alltså, vi städade ju rätt så bra i förra avsnittet. Så att jag tycker att det duger. Det är lite stök kvar, men ja, det är inte så farligt. Och kolla, Bastiana tar ju och hjälper oss med stereon. Hur bra är inte det då? Oj, nu måste jag hålla reda på vilken tid jag har varit här inne nu då. Så att jag inte håller på med det här för länge, så att det blir för långa avsnitt. För det vore inte bra.
För då kommer de ut mycket mer sällan eftersom det tar längre tid för mig att redigera. Det är inte jätte... Alltså jag börjar bli... Jag får ganska bra så här, rutin på att redigera de här nu tycker jag. Det går ganska fort. Och så tar jag dem så här i 10 minuters stötar. Så att jag tänker så här, nu är det 10 minuter kvar. Av, eller 10 minuter mindre material. Då är jag färdig för nu och så går jag och gör någonting annat. Och då känns det inte så jobbigt. För ibland så tycker jag så här, om det där gick ju fort, jag kör en 10 minuters klump till liksom. Så då, ja, jag tycker det går ganska bra så. Oj vad hon sover i badet. Ja, hon är ju trött liksom. Ja, och Bastiana tycker att hon borde verkligen kila nu. Det kanske är bra om vi inte har något knark när det kommer släktingar på middag. Kanske det. Skulle jag kunna förbereda, vad är det här nu då? Festlig stämning, var glad och festlig med vänner och familj. Ja, det kan vi fixa sen. Och så ska de öppna presenter. Det måste vi förbereda här. Vi kan ju... Kan man lägga present... Lägg present under trädet. Måste jag välja en av mina då? Eller kan jag... Ja, just det. Kung Bore kommer ju säkert och lägger presenter åt oss. Det är ju fint. Och vi kan ju... Oh, hon kan ju smyga till sig en present redan nu. Det är väl kul. Kostar inte det här någonting, eller? Eller tog de betalt för det? Liksom, blev det... Fick vi gratis presenter? Alltså julafton är ju fantastisk. Vi får massa gratis grejer hörni. Annika fick en kryddhylla, livets krydda. Och den ligger säkert inte här i. Nej, det gör den inte. Utan den har vi i hushållschofräsen. Ska vi se här. Här är hushållschofräsen, kryddhylla, livets krydda. Passar den någonstans? Ja, men den får ju plats här. Vi kan ju ändå inte laga mat där, så vi kan lika gärna ha en kryddhylla där, eller hur? Oj, här har vi minsann ett stort tryck. Ja, det är som det är. Vi har satt upp en fantastiskt fin poster här istället. Vad heter det? Affisch. Så är det med det. Ja, men du får väl... Jag tror så här... Oj, kan ta Annika? Annika är för hungrig för att göra det här just nu. Okej, okej. Hon ät någonting, kära hjärtanes. Laga vitlöksnudlar. Vitlöksnudlar? Va? Jaha, okej. Okay. Ja, om du säger det så. Och hunden behöver liksom gå ut. Kan vi be att uträtta behov? Så bryter hon den här igen. Okej. Okay. Sen kan de fortsätta med vitlöksnudlarna efteråt. Så svårt allting. Ja, ska du gå ut och bajsa? Ja, varsågod. Gå. Kajsa har lärt sig att kissa utomhus. Ja, kommer hon göra det automatiskt nu då? Sen... det vore ju jättebra, för då behöver man inte hålla på och säga till henne. Så blir hon alldeles självständig och alltihopa så här. Väldigt bra. Mario, jag svälter ihjäl. Vill du äta lunch med mig? Jaha, okej. Okay. Nu är det ju så här att vi har en regel som säger att Annika alltid tackar ja. Men jag hade liksom andra planer, men okej då. Så vi åker och käkar lunch med Mario istället för att äta maten som vi höll på och lagade då. Ja, så kan det bli ibland. Får ta hand om det när vi kommer hem helt enkelt. Ja, men vad ska man ta på sig när man åker till The Wedding Palace? Om inte bröllopsdressen. Men jag måste kolla att inspelningen är korrekt här, för det känns konstigt på något sätt. Jaha, Annika är så hungrig. Och middagsbjudningen börjar om en timme. Ni får äta någonting snabbt här helt enkelt. Be om ett bord och beställ då snabbt. Jag tror att man blir tillsagd liksom att nu börjar det och nu får du åka hem. För det är bara en timme kvar. Så det är lite fånigt att hon gick åt iväg. Alltså hon ska ju göra... Jag skulle ha velat säga nej där. Men Annika är lite som hon är nu då. Så nu var det så här att Annika kände att nu... Ja... Mira vill... Ska inte Mira också dit? Är inte hon inbjuden? Eller han? Eller Mario heter hon nu för tiden. Han. Det är så krångligt här. Hallå Annika, det är Bessie. Ska vi hänga ikväll? Men det är jul... Okej. Alltså, kan vi åka direkt nu? Ja. Okej. Alltså, den här regeln tar ju koll på mig, seriöst. Ingen normal människa skulle göra så här.
Men nu är Annika inte normal. Hon är ju alkoholist och nu har hon inte druckit på ett tag förstås för att hon var för hungrig för att göra en drink. Men hon har också tagit droger så hon är väl lite snurrig i skallen. Kan jag tänka mig. Hej Bessie! Jag vet inte ens om vi fick åka för att alltså, reglerna säger att vi ska stanna med Mario en viss tid, vad det nu är, 2 timmar, 4 timmar, jag kommer inte ens ihåg. Men alltså, börja middagsbjudningen, men nu får vi göra så här faktiskt, beställ mat, ta chips, för att kära gästare, är vi fortfarande vän med Bessie? I så fall så kan vi köpa lite droger, om vi har råd, det har vi inte. Nej, men vad är det här? Shrooms? Buy shrooms? What is it? Vi köper det. Det är säkert jättefantastiskt bra. Och sen får hon ta lite chips och sen får hon väl åka hem då. Jag tänjer lite på reglerna för det är egentligen så att hon ska stanna, men liksom när något nytt börjar, då vet jag inte, det har aldrig hänt förut att det har krockat på det här sättet. Så jag har liksom ingen regel för det, men jag antar att Annika bara är på liksom. Jag tror det. Jag tror att det är så det är. Köpte hon de där shroomsen eller? Vad hände? Nej, det hände ingenting. Hepp. Det var ju tråkigt. Okej, vi behöver mer pengar för att kunna köpa kokain. Vad är det här? Ja, nu börjar vi. Nu börjar middagsbjudningen! Kom igen, åk fram och tillbaka Annika. Det blir jättebra det här. Varför inte liksom? Det är bara att köra. Ja. Här har vi nu allihopa, men innan vi börjar så ska jag fixa Faiths hår. För jag sånt ut, det är inte så där hon ser ut. Det är fel. Modifiera hushåll i Creative Sim. Jag hoppas jag inte förstör middagsbjudningen nu förresten. Det märker vi! Oj, hon bodde verkligen med många. Hon bor ju med Corey och Spök och hela den familjen. Så att, men hon behöver ju ha hår, även om... Jag förstår inte vad det är som har hänt med hennes hår här. Hon har ju den här hårfärgen, ser vi. Ska vi slumpa en frisyr? Det kan vi göra. Det här var ju lite nytt. Hon färgar håret svart liksom. Ja, kanske. Eller så gör hon så där bara. Så, för att spöks har ju ofta svart hår. Men det har liksom blivit lite... Men det här är ju Riverspök till exempel, som är son till Faith. Och han är ju alldeles blond och ljushårig och har en fantastisk hatt på sig. Jag undrar om inte, alltså jag tycker vi låter det vara så här. Kanske. Jag vet inte, den var inte så fluffig liksom. Jag tror att hon ska ha en fluffigare frisyr. Vi provar igen, vi ser vad som händer. Nej, absolut inte. Det var inte bra. Det här då kanske, det funkar ju inte alls eftersom hennes hår går igenom tutten. Det funkar ju, vi kan inte ha så. Ja... Ja, kanske. Alltså, det här... Ja, jag gillar det! Jag gillar det! Okej, men vi kör... Oj, nu körde vi bara sådär. Ja, just det, på... Okej, jaha. På vardagskläderna så har hon minsann den där frisyren. Men, och, ja, hon sover under kläderna, ja. Men det går bra. Och sen när hon är på fest, då har hon satt upp håret så här. Men det funkar. Vi gör så. Det blir jättebra det här hörni. De andra ser väl okej ut. Vem är det här egentligen? Ayakas spök. Ayaka. Och nu skulle jag vilja kunna ta bort det här svarta håret här. Jag borde ta bort det ur mitt spel. Men jag har tänkt det så många gånger. Men jag har aldrig gjort det. Men strunt i det nu. Nu får det vara så. Åh nej, nu bytte jag ju sim. När man tar redigera sim sådär. Med MC Command Center. Då måste man liksom sluta på den simmen som man började med. För annars hoppar man till den tomten. Där den andra som man hade markerad var. Så nu kommer jag vara så här, på en annan sim tror jag. Kanske. Vi får se om det blir så. Men det kan vara så. Nu händer någonting här. Ja, titta. Nu har jag hamnat i en helt annan familj. Så här ska det inte vara. Då får vi gå till hantera världar och gå tillbaka till Annika och hoppas att hennes middagsbjudning inte är pajad helt och hållet för att jag gör sånt här. MC Command Center har ju en så här, funktion i dresser, i garderobattiraljen. Där man kan slumpa fram olika, alltså man kan slumpa fram en annan topp eller andra par byxor eller sådär. Och det är jättepraktiskt.
bara när det kommer simmargående som är liksom nakna, man bara kan slumpa dit några kläder på dem som inte är nakna längre. Det är jättebra. Men det finns ett val för hår på det, men det verkar inte fungera, så det, jag blir lite ledsen varje gång. Okej. Nu verkar det inte vara fest. Har vi inte fest? Vi har ju ett abonnemang här som börjar klockan 15. Ja, det kanske så. Ja, men det är ju igång. Ja. Okej, okay, jättebra. Då tycker jag att Annika får okej, du får ju fortsätta med dem där så att vi kan ställa undan dem sen. Och sen laga en storslagen måltid till julafton, och då tycker jag att vi kör skinkmiddag, för det ska ju vara skinka på julen helt enkelt. Alla mår jättedåligt. Men jag hoppas de inte fryser ihjäl. Oj, hur mycket ska du bajsa? Kajsa, du bajsar ju hela tomten. Det är ju bajs överallt här. Fullt med bajs. Oj. Och titta. Här har vi människor. Ofelia. Hej Ofelia. Tjena mors på dig gumman. Jag blir så himla... Åh, de är söta. Hennes ungar. Alltså, åh. Åh, nu måste hon prata med dem, känner jag. Alltså, ja, de kommer ju gående till henne också. Alltså, hej mamma, vi saknar dig mamma. Varför inte du här mamma? Och vi kan skratta från magen till lilla Ottilia. Det blir fint det. Skulle inte, ja men där är ju hon tjejen. Nicole skulle ju naturligtvis komma. Och vi kan ge henne en liten julaftost. Present, vi kan ge bort det här lånet till henne. Nej, det ska vi inte göra. Vi ska ge henne någonting kul. Laxermedel kanske. Eller en hög med bajs. Eller ett benrangel. Jag vet inte om hon gillar det. Det här är en normal stor fiol som barn inte kan spela på. Ja, det var bra. Jag tycker liksom inte att vi har... Ska vi ge bort den här vasen? Ja, vi kan göra. Den här hittade jag i ett annat land, förstår du. Dotra, så den kan du få som ett minne av mig. Så där, det var det färdigt. Just det. Kom in allihopa. Jag tror att de är immuna mot kyla när de är partygäster. Men jag tror att jag råkade ta bort den här som gör att joggare inte dör. Så vi får se om de sätter igång och dör nu då. Oj. Fyll skål. Den var tom minsann. Vad gör hunden? Ja, hon springer runt. Åh, men så fin. Kolla vilken fin hund Annika har. Vi måste ta kort på den. Nusse liksom. Åh, det är så perfekt. Alltså det är verkligen så här, precis en sån här hund som jag tänkte mig att Annika skulle ha. Jag tycker det är så kul att jag lyckades adoptera precis rätt hund till henne. Så, Annika håller på med det här. Och det där är nästan färdig fest i stämning. Ja. Vi måste göra... Vi kan ju göra det till Olli också, någon festligt. Kan man inte göra något skoj? Dela julaftonstämning till exempel. Det blir väl bra. Och folk dansar och har det trevligt. Och maten kommer. Jag håller på att laga den, förstår ni. Om någon ville ta hand om den här tebryggaren som stinker så mycket. Så vore det ju bra, men ja, ni är gäster här. Jag hade varit bort Lolly, så jag vet inte var hon är. Hallå? Hon borta nu eller? Nej. Det är hon inte. Här är Lollys. Och hon ja, vi matade det där stackars barnet med vitlöksnudlar. Och nu är hon alldeles deprimerad. Hon bara sitter här. Och bara, nej, jag kan inte. Okej. Okay. Ja. Men det är sånt som händer. Jag tror att hela världen bara avstannade nu igen. Jag har för många moddar. Det är mitt fel. Jag ber om ursäkt. Jag har inte tillräckligt moddar heller, så det fixar allt det här. Så, gör ni någonting nu då, människor? Ja, kanske, vem vet. Ska du ta och laga det där, eller? Ska du bara, vi gör så här, hon kan sluta upp med det där. Så, gör de här grejerna. Så kan du liksom fortsätta sen då. Kanske blir mindre låsta sen. Kanske, vad vet jag. Inte mer. Ja, titta, jag sa ju att Mario, hen kommer ju komma hit. Så det känns ju jättekonstigt att han ber ut oss. Ja, alltså om ni inte förstår varför jag är så förvirrad över Marios kön, så är det för att det var en kvinna förut.
och nu är det en man och jag blir förvirrad. För att det är liksom så här, det är lite så här i övergångsfas man säger fortfarande, så det är lite oklart om hon verkligen vill bli kallad han eller sådär. Jag har ju flera vänner som inte har kommit fram till det här heller, så det är inte så himla lätt alla gånger. Ibland så passar liksom inget av könen. Och det, jag förstår det. För det är liksom de klassiska könstyperna eller stereotyperna, alltså det är ju bara, man får liksom göra det egna av det tycker jag. Och så får man välja själv om man vill bli kallad han, hon eller hen eller den eller jag vet inte. Gå till jobbet ska vi inte alls göra. Jag tänkte att vi skulle byta kläder och åk hem. Annika kan inte resa eftersom en social tillställning pågår. Men du är ju redan hemma. Eller? Hallå, klädstilar. Tack så mycket. Ska det vara svårt? Eller vi tar en festlig klädstil. Och då har hon förstås bara bröllopsklänningen säkert. Nej, det hade hon inte. Hon har den här fantastiska röda klänningen som hon haft så länge. Men hallå, fortsätt laga mat. Vad är det som händer? Servera mig. Fortsätt med skinkan. Tack. Vad är det nu då? Fosterfamiljsnätverket vill ta och ringa också. Det är så krångligt allting. Jag vet inte vad som händer där riktigt. De kanske inte gillar att man inte badar barnet. Men vi har ju matat henne i alla fall. Det där är ju fel, ja. Nu är det så här kaos igen. Jag blir alltid så... Jag blir så stressad av party. För det är så många folk överallt. Ja, jag vet att du är hungrig. Vart tog maten vägen? Okej, nu tar vi det lugnt. Nu pausar vi. Och så tittar vi här. Är det så att det finns mycket mat här inne i kylskåpet? Nej, det är tomt. Var tog maten vägen? Var det någon som såg det eller? Den är borta. Alltså, hur ska man kunna klara av det här? Alltså, jag gå och kissa med dig. Och så kanske det löser sig. Jag vet inte. Var tog maten vägen? Det fanns ju mat här. Ni såg det, eller hur? Nu är det borta. Ingen vet vad som hände. Vi får väl göra om det här. Och nu vet jag inte vad jag lagar. Lagar en storslagen frukost. Nej, men nej. Skinkmiddag skulle det vara. Jag ville bjuda alla på skinkmiddag. Ska det vara så himla svårt? Annika är lortig och skitig och allting är förskräckligt. Jag försökte ju verkligen bada henne, men det är inte så himla lätt. För hon är ju helt gravid och miserabel i största allmänhet. Jag vet inte. Och det snöar. Nej, det gör det inte. Det snöade där vi var en kort sekund förut. Inte nu. Nej, vad gör du, Erik? Nej, det här är inte Erik. Det här är Jesus. Det här är Erik, tror jag. Ja. Jesus snodde en present. Vad tokigt. Ja, sånt händer ju. Kan du liksom bli färdig med det här? Vi skulle ha anlitat en kock, tror jag. Nej, det har vi inte råd med. Det går inte. Kan vi sälja någonting? Vad är det här för någonting? Vad har vi här egentligen? Det här är ju någon himla kort som Annika har tagit. En ledsen miljö har hon tagit kort på. Jaha. Ja. Men vi kan ju hänga upp den. Det var fint. Och så kan vi sälja de andra. Så. Fick vi massor med pengar. Oj, vad rika vi har varit. Är det inte lätt, hörni? Har vi gjort det här? Ja, det har vi. Färdigt. Jättebra. Jättebra, hörni. Det här blir världens bästa fest. Som vanligt när jag har fest. Så blir det väldigt bra varje gång. Nu får du stå och koncentrera dig här Annika. Det är viktigt att det blir ordentligt gjort det här tydligen. Så, ja just det. Viktigt att hydrera maten ordentligt. Folk tar flingor och sånt där. Det är så himla juligt när vi gör det. Hallå, ta av er. Varför tar ni inte av er kläder när ni kommer in? Galna människor. Nej, Annika vill minsann öppna en present. Och hon vill ta med hunden på en promenad. Det är ju sådana där saker som vi kan göra senare. Men just nu så tycker jag att det är helt omöjligt att bara ta hand om de här två behoven. Hygien och energi. Och så ska man försöka få henne att äta också. Det verkar inte gå så bra i största allmänhet. Nu ser det ut som att hon snart är färdig med den här maten i alla fall. Ja, servera den nu. Kasta inte bort den eller vad du gjorde med den förra. Sådär, jättebra. Fantastiskt. Jag tycker att vi ställer den. Vi får ju ställa dem här där eller något. Vad ska vi ha dem här? Kan vi lägga dem på baren? Nej, men
kära gästen, här går bra. Inne i sovrummet. Hon kunde ju också lagt undan dem, men nu flyttar vi bara på dem. Så där, så, och så tar vi... Varför är det så här? Det är för att man inte kommer åt annars, eller? Jag har ingen aning. Vi har väl inte råd att köpa en till stol, det är väl det. Kallat storslagen måltid nu då. Så kanske tomten kommer sen om vi har tur. Klockan är ju nästan 8. Klockan redan slagit 7. Ro hit paketen nu. Och en kasse bärs tycker nog Annika. Är det någon som gillar Lars Vegas trio eller? Nu är det mat! Alltså, det här hade kunnat bli en så fin bild om du hade badat ordentligt, Annika. Vilket du inte verkar ha gjort. Varför finns det inte ett ordentligt tak egentligen? Ja, det är väl jag som har filat med den här. Hur ska vi ta bilden så att det blir bra? Jag får försöka... Sådär, mat till alla. Det är något barn som är ledset, men det kan liksom inte riktigt hjälpas. Vad är det som händer här nu då? Laga storslagen måltid genom att klicka på spisen eller kylskåpet, väl kalla till storslagen. Ja, just det. Och nu äter folk det. Åh, kolla vad trevligt. Kolla vad trevligt de har. Oj, oj, oj. Men ingen har tagit av sig ytterkläderna. Det är ju förskräckligt. På riktigt. Seriöst. Tacka för besöket då, eller någonting. Jag vet inte. Njut av sällskap. Det är så trevligt att syrran är här. Oj. Njut av sällskap. Jag har aldrig sett det förut, men det är kul. Man kan göra det. Ja, men förgyll dagen för Erik. Det blir jättefint. Sådär. Vi har inte dekorerat granen. Det måste vi väl göra. Hallå. Dekorera med. Vad är skillnaden här? Dekorera, dekorera med. Ja, vem vet. Gilland ska vi ha. Eller prydnader kör vi. Ja, det kör vi. Gult och vitt. Oj, jaha. Ja. Nu förstår jag dekorera med. Men jag tror det blev inte bra. Vi måste ha rött och guld, tror jag. Och sen så kan vi ta med barnen. Ja, okej. Okay. Man kan tydligen inte välja småbarn i det här. Okej. Okay. Ja, vi gör så här. Så. Ta några bara. Sådär. Jag hade tänkt att du behöver inte äta färdigt innan du börjar med det. Nej, nej. Det, jag förstår hur du tänker. Oj, vilken skojig hoppdugg liksom. Nu har jag egentligen hållit på längre än vad jag tänkte. Men jag känner liksom att vi ska göra färdigt. Vad håller du på med? Ja. Vi måste göra färdigt julafton liksom. Sen får avsnittet vara slut. Vad är det som händer? Varför går du bara runt i små cirklar? Det är typiskt simmare. Hon kommer ju slockna på golvet när som helst. Ja, nu är hon i alla fall färdig med maten här. Alldeles fantastiskt bra. Och hon håller inte på att svälta ihjäl. Det är bra för det finns en mod i mitt spel som gör att man kan få ett missfall om man inte sköter sig. Och ja... Det går ju lite sådär kan jag säga. Var är hon i sin graviditet egentligen? Tredje trimestern om 15 timmar. Det är kul att vi håller inte på att prata om trimestrar i det här. Nej! Kolla! Nu har ju liksom... Vi har inte dekorerat granen ännu. Och nu kommer jultomten. Nu är det för sent. Nu, alltså det blir bara så här. Det är ju en himla lampor i den. Så det duger väl. I don't know. Jättefint. Han står där bara... skulle ni inte dekorera den här granen? Kanske hade varit trevligt. Vad ska vi göra med honom då? Vi tar en munter presentation, tycker jag. På tomten, varför har inte han röda kläder? Jag vill att han ska ha röda kläder. Men nu är det tydligen så här att den traditionella julfärgen är tydligen blå i det här spelet. Det är ingenting att göra åt det. Vi har fått reda på att tomten är munter, god och barnslig. Det passar väl fint på honom kan jag tycka. Ge julafton. Jag vill ha en present för juldagen. Och sen så... Kan vi få presenter av honom på något sätt? Hur gör man? Kan vi sälja droger till honom? Nej, det ska vi väl inte göra. Be om en present. Jag vill ha en present, tack. Kan jag få en? Så. Men alltså det blir inte kaos det här kalaset. Det blir ju ganska bra. Och kolla, Annika har ju liksom uppfyllt alla sina önskemål. Och där slocknade Annika på golvet. Ja, det är så sant som det är sagt. Så kan det bli. Men vi kan öppna presenter med Lollis. Jaha, och ingen annan. Och med Kung Bore då. Jaha, ja. Det blir väl bra. Då kanske vi får en present sen. Vem vet. Nu går ju alla.
Nej, det var ju tråkigt. Hej då, ni fick inga presenter, men de kommer på posten, kanske, inte, jag vet inte. Fick jag pengar? Vad fick jag pengar för? Vadå? Jaha, Annika har tjänat 468 simoleons under sin helgdag. Okej, okay. Ja det är bra. Carol verkar ha fastnat här i hörnet. Nej, hon kom loss. Vilken tur. Så Annika tar... Nej, den där vill hon inte ha. Vem ger bort en vargål som present? Annika är inte särskilt glad för det. Vad sjutton är en vargål? Ja, men det är ju en fisk ju. Du får väl... Du får väl stoppa den i en vas då, höll jag på att säga. Nej, vad heter, det heter inte vas. Det heter väl... Vad heter det? Fiskskål? Fisk. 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 Men det måste ju finnas... är det en dekoration eller vad... Vad kan det vara? Akvarium. Det är rekreation det. Men sådana här små fiskskålar. Har vi inte små sådana? Jo, där. Här har vi en som kostar 60. De här kostar ju bara 50. Och de är dessutom bättre för fisken eftersom det inte är välvda kanter. Jag tror vi tar en sån här minsann. Jag vill ha den mitt på, men det får man inte ha. Så det blir som det blir. Den kan ju stå här borta då. Kolla vad fint. Och så kan vi stoppa en vargål i den. Det blir väl bra. Varje ål. Sådär ja. Vad ska vi döpa den till? Döp varje ålen. Jag tycker den får heta Bad Wolf. Varför? Det är en varje ål. Så it makes sense. Ja, kolla nu. Kan vi inte titta på den eller någonting? Nej, den bara står där. Varför inte? Jaha, okej. Okay. Och nu är Annika jättetrött och det här gick ju lite si och sådär. Hon får väl öppna mer paket imorgon eller någonting. Det här verkar vara slut. Sjung tillsammans då. Nej. Gå bara och lägg dig. Gör det. Har du lagt Lollys då? Var är Lollys? Den ungen får väl klara sig bäst som kan. Det går inte så jättebra det här, hörru. Ja, så att nu är detta avsnittet slut för den här gången. Och ni får ha det så jättebra tills nästa gång vi ses. Jag hoppas att era jular är mindre kaosartade. Hej då!